Sverige är världens kanske mest exportberoende land. Hela vår ekonomi är beroende av exportintäkter. Exporten från industrin är mer än halva BNP. Och det innebär att ska vi kunna leva på den nivå som de flesta tar för given då måste man låta exportindustrin vara konkurrenskraftig och då måste exportindustrin kunna få avtal och kostnader som följer vad som är i resten av världen. Vi måste ha en lönebildning som tittar utåt på världen och inte inåt mot Sverige.